Vi sitter här idag, det är 2 dagar kvar till hemmapremiären 2020. Och jag undrar, hur mår Mikael Frycklund en sån här då? Jag mår väldigt bra, gör jag faktiskt. Väldigt revanschugen med tanke på att premiären blev en förlust. Och det ska bli extra kul att få spela på hemmaplan då. Jag känner bra vibbar. Det är ju speciella tider som alla vet. Och det finns publikrestriktioner och sådär. 50 personer på läktarna är tillåtna. Hur tycker du att det påverkar att man inte har det här dånande trycket här inne, utan att det mer är kanske spridda glädjerop från de få som är på plats? Ja, nej, men det är väl, om man ska vara ärlig, så är det väl inte jättekul liksom. Man saknar ju det där, och det är ju en väldigt stor del av sporten att få dela all glädje med fansen. Det tycker jag, och det tror jag alla tycker också. Sen, alltså, man får ju vara positiv i såna här liksom tider som alla andra, och göra det bästa av det, och hitta andra liksom motivationer liksom, och ja, bara göra det bästa av situationen helt enkelt. Det är din andra säsong på SHL-nivå. Vad tyckte du att du lärde dig under förra året som du har nytta av idag? Ja du, det är faktiskt väldigt mycket. Mycket liksom, om man tänker den fysiska delen, konditionsdelen och alla sådana bitar som jag har jobbat extremt mycket med i sommar och tagit väldigt stora steg. Sen är det också de mentala bitarna också som jag tycker att jag har jobbat väldigt mycket med, och som jag fortsätter jobba med varje dag för att påminna mig själv vad som krävs. Så jag är ju mycket mera förberedd inför år 2 än vad jag var för år 1. Du har ju fått en annan roll sen du kom till Linköping. Från början så i Västerås sista året så var du en offensivt producerande center. Idag en mer defensiv roll och som ytterforward. Hur har den omställningen varit för dig? Ja, alltså det har väl varit en stor omställning, men samtidigt så, som jag sa precis innan, att vara förberedd och liksom ha lagt ner mycket arbete innan gör att det underlättar. Och liksom, vi har ju ett system vi ska följa, och det spelar inte så stor roll tycker jag, alltså som center och ytterforward, utan jag har koll på hur vi spelar i systemet nu, och jag tycker jag känner mig trygg i det, så... Nej, det är inte så stor skillnad. Men sen med den offensivare rollen så är det väl såklart stor skillnad. Defensiva spelet är väl inte någonting jag riktigt har liksom, det är väl inte riktigt det jag har varit kanske innan, utan jag har väl alltid spelat i en offensiv stor roll, och men det är väl också en liksom lärdom och någonting jag kommer ha med mig i karriären och titta tillbaka på och se som bra erfarenheter. Bli mer utav en stabil tvåvägs spelare än bara ha spetsen framåt. Ja, men jag tycker väl att jag känner mig ganska trygg i spelet, och jag tycker defensivt och offensivt att jag känner mig väldigt bra just nu, och jag blir bättre för varje vecka som går, och jag får ta de minuterna jag får, och jag får ta de möjligheterna som dyker upp helt enkelt, bara och göra min roll i laget så gott jag kan. Vi ser då till den premiären som är 2 dagar bort. Vi har mött Växjö en gång tidigare den här säsongen och gjorde kanske den bästa insatsen på försäsongen. Bär man med sig det någonting när man går in i den här matchen, att vi har koll på hur de spelar och vi vet att vi kan matcha dem eller till och med övertrumpa deras styrka? Ja, det är väl alltid bra med tanke på att alla lag har ju nya liksom lag på pappret, och vissa lag kanske korrigerar lite hur de spelar och sådär, så att det är alltid bra och tryggt att man har spelat mot dem en gång. Då vet man ju lite hur de kommer komma hit och spela. Så det är väl bara positivt tycker jag, och som sagt, vi hade en bra prestation ändå tycker jag, och många bra saker som vi kunde ta med oss från den matchen, och
jag är helt övertygad att vi kommer göra en riktigt bra match på lördag. Det känns som att den här gruppen är på väg mot något väldigt intressant. Det finns en hel del väldigt bra kvaliteter i det här laget. Vad känner du själv som spelare som är mitt uppe i det? Vad har vi för slagstyrka? Ska vi kunna vara med och hota högre upp än vad vi gjort de senaste två? Ja, absolut. Så tycker jag att vi ska sikta högre den här säsongen. Och jag tycker vi har ett mycket bredare lag på pappret. Och det gör ju också att konkurrensen blir mycket hårdare på varje plats i laget. Och jag tycker djupet, liksom att om man så brukar kalla det, att vara tredje, fjärde kedjor, att kan de vara lite bättre så gör ju det att laget blir mycket bättre också. Och jag tycker liksom många delar ser riktigt bra ut. Så absolut tycker jag att vi ska sikta lite högre i år. Som sagt, det är ditt andra år i Linköping. Hur trivs du i föreningen och den här miljön och staden som den är? Ja, men jag trivs jättebra här i stan. Jag har kommit in i det bra och tycker det finns mycket fina delar här i stan. Och miljön här nere tycker jag också är liksom... Anläggningen och allting här är jättebra. Vi har bra förutsättningar för att träna bra och liksom utvecklas som hockeyspelare helt enkelt. Och, det är positivt tycker jag. Så att jag trivs väldigt bra.